Bort långt, långt av Jakob Uden Larsson. Upp mot Asoro. Som ni ser, nej. Sverige har en poäng. För en andra varning att gå ut på det där. För extremt billiga varningar. Jag har inte sett riktigt vad, det, vad han får det för i första läget. Uden Asoro utvisad med 2 minuter kvar. Det är tufft för 99an så arm i ansiktet. Det är ju så man hoppar upp, men kan man, är man oförsiktig så kan man åka på det.